Hej på er allesammans! Nu är det dags för ännu en tävlingsvlogg på den här kanalen och det blir mycket av den kaliber nu, men jag tycker det är jätteroligt för att ja, men det har inte blivit så mycket det här året. Det har ju varit upp och ner som ni vet och det har väl varit för oss alla. Men idag så är det en speciell dag, eller ja, egentligen imorgon då, för idag är det lördag och imorgon ska jag tävla så, och då är det söndag. För jag och Fokus ska ut på vår allra första hopptävling tillsammans. Och vi har ju varit ute på 2 stycken pinjamps. De har varit båda 2 på ridskolan. Och den första gick väldigt bra. Då hoppade vi 30 cm felfritt. Och andra gången gick det mindre bra. Då hoppade vi 40 och 50 och det är snart ett år sedan. Och då, jag tror att det blev för lång väntetid för att det tog mycket längre tid i de lägre klasserna vad jag hade beräknat och sådär. Så då gick det mindre bra. Men jag menar, vi har ändå sedan dess hunnit att hoppträna. Vi har hunnit vara ute på 2 öppna banor. Och dessutom så ska vi åka till Essunga idag. Och där har vi varit på öppen bana. Ja, men sist vi var där. Så han har sett de hindren, de flesta av dem i alla fall. Och ändå förhoppningsvis känner sig lite trygg med själva tävlingsplatsen. Så jag har fokus, vi ska åka till Essunga och hoppa en 80 cm bedömning A0 plus A0. Och det ska bli så spännande. Jag har sett fram emot det här länge nu och... Alltså planen var väl egentligen att åka ut på en pinjam först, men sen kände jag bara att det spelar väl egentligen ingen större roll, för att jag tycker att alltså, en lokal tävling på lättklass när dessutom 80 cm är den allra första klassen, då kommer det inte vara så himla mycket hästar där, och det känns ändå som att folk har ju liksom ändå ganska bra koll på lokal tävling. Det kan ju vara lite sämre på pinjam när det kanske inte är så mycket tävlingsvana ekipage på plats, så det kan ju vara lite mer, inte kaos, men ni förstår vad jag menar. Så det ska bli jättekul. Så idag är det lördag. Jag ska alldeles strax gå ut och mentalträna honom en sväng. Och jag kommer inte filma det. För jag tänker att den här videon kommer väl säkert att bli tillräckligt lång ändå. Men jag ska göra det. Och sen så ska jag putsa och greja med min utrustning som jag ska ha imorgon. Och jag ska ha rosa på honom. Så ni ska få se vad jag har valt för outfit sen. Oj, nu har jag mentaltränat klart med Fokus. Och det gick bra. Alltså... Grejen var att jag började först i paddocken och liksom testade och longera honom lite eller sådär som vi gör. Och han var fin, han reagerade fort på mina hjälper eller vad man ska säga. Och gjorde även lite sideways, det är typ skänkelvikning kan man säga. Och det svarade han också jättebra på, kände såhär mjuk i båda sidorna. Och sen så skulle jag testa att lasta honom, för att det är ju ändå ganska bra att träna på. I synnerhet eftersom vi ska iväg imorgon. Och det gick hur bra som helst att backa in i hela vägen i släpet. Inga problem alls, men han ville inte gå på framåt. Eller han gick på framåt ganska snabbt först, men sen så valde han att backa ut själv, och det är ett big no no, han måste liksom lyssna på mig. Så då ville jag få på honom en gång till och då blev han sur. Då var han så här: nej, jag vill inte gå på en gång till. Så att då fick vi kämpa en liten stund, men sen gick det igen, så att det känns skönt. Och det känns bra att ha fått en ordentlig mental session inför imorgon. Så imorgon ska jag bara göra en liten sådan. Men nu ska vi börja putsa och jag tänkte att jag ska börja med att visa vad jag ska ha för schabrak och kavaj. Jag tänkte nämligen ha det här fina som vi har från PS of Sweden, som är rosa, i en sån här härlig gammelrosa ton med beige kant, och så är paspalerna i silver och beige silver snurr. Alltså jag tycker det här är väldigt fint. Det är lite, jag tycker det är lite romantiskt, om man nu kan säga så, med ett schabrak. Så det kommer bli väldigt fint, och vi brukar ju egentligen matcha det här med brunt, för att vi har ett par brunrosa skydd och vi har ju haft det på Boppen och Bella som har bruna grejer. Men eftersom jag är mer en marinblå tjej så får det bli rosa och marinblått. Och jag tänkte dessutom ha beige ridbyxor så att jag ändå matchar liksom schabrakets kant. Och dessutom så gillar jag dem lite mer för de är utan sån här mockaskoning eller vad heter det som sitter i rumpan. För det är en i mina vita nämligen som är, fast just jag hade ju kunnat ha unicastern också, komma på det. Men nej, jag vill ha beige den här gången, så att det får bli beige ridbyxor. Så den outfiten blir det. Då är det dags att putsa lite. Och jag är ju faktiskt så smart va, enligt mig själv. Så jag har ett par tävlingsdubblar och ett par träningsdubblar i hoppning. Vilket ju kan tyckas lite överflödigt med tanke på att jag ju inte tävlat hoppning sen... Kan det vara oktober förra året? Men någon gång kanske jag börjar hopptävla lite mer. Nej, men jag har ett par lite mer finstövlar och ett par lite mer slit- och slängstövlar som jag köpte begagnat. Så därför är de redan färdigputsade, vilket är skitbra. Så att de är bara för mig att plocka fram. Så nu ska jag putsa träns och jag ska putsa sadel. Och that's kind of it. Så rätt skönt faktiskt. Och jag går i valt och kvalet om jag ska låta fokusman bara vara som den är. Eller om jag ska knoppa den. Eller om jag ska tofsa den. Och grejen att, alltså...
Jag tycker att det är snyggast att ha knoppar. Ni vet, lite färre, lite fler hoppknoppar liksom. Men å andra sidan så känner jag, kan det inte vara lite gött för mig att bara slippa knoppa? När det ändå inte är en dressyrtävling och det är lite mer, ja men, krav tänkte jag säga, men ni förstår vad jag menar. Alltså, dressyr så ska det ändå vara lite frisyr på hästen och så, så man ser halsen ordentligt, men nu spelar det ju faktiskt ingen roll. Så jag tror ändå att jag kör på utsläppt man, att den får hänga fritt. Och grejen att han har ju en ganska galen man egentligen, så det är därför jag inte funderar på att göra någon frisyr av det. Men det får nog faktiskt vara. Jag får slippa knopp och grejer imorgon. Men det skulle bli väldigt kul i alla fall. Och vi ska ju som sagt hoppa en 8 cm. Och anledningen till att jag väljer att hoppa en bedömning A, eller det är ju A0 plus A0 menar jag, det är helt enkelt för att jag känner att, alltså, han är ju 10 år och han har ju säkert gjort det här förut med hopptävlingar. Det är bara att, ja men, det var något som gick snett där borta i Holland och hela det köret, så att han har inte hopptävlat på länge. Och jag känner lite att någon gång så ska vi ju börja ut och omhoppningshoppa förhoppningsvis, om allt går liksom som det ska och allt går i rätt riktning. Och då tänker jag att det är lika bra att börja nu, för grejen att jag har inga större förväntningar på hela tävlingen, utan det ska bara bli kul och jag ska verkligen satsa hjärnet för att jag ska rida så bra som jag kan och lotsa honom runt hela banan och förhoppningsvis felfritt liksom. Det är ändå målet att komma runt banan felfritt såklart, men gör vi inte det så är det inte hela världen. Men då känner jag också att det är inte så att kommer jag till omhoppning så kommer inte jag bara rida för vinsten liksom, utan då kommer jag bara och se det som en förlängning av grunden eller sådär. För att jag behöver träna på att hoppa omhoppning, för att jag gör det så sällan. Och då blir det att, alltså framförallt förr i alla fall, så har jag blivit så himla typ övertaggad och ridit mycket mycket sämre och lagt hästen fel och så här, om jag bara gjort så här skittabbar egentligen, bara för att jag tänker att nu är det omhoppning, nu måste jag rida fort. Och då tänker jag att då är det ju bra för min skull också att bara fortsätta att rida. Bara fortsätta rida helt enkelt. För det är inte lätt att hoppa omhoppning alltså. Det är inte lätt att vara snabb och svänga fort och liksom så här utan att tappa det mentala eller tappa ridningen tycker jag. Så det ska bli väldigt intressant imorgon och vi får se vad han säger om det hela. Och då är det lilla sadeln kvar. Det är rätt så skönt för att jag försöker ju putsa av i alla fall sadeljorden varje dag. Och sen försöker jag egentligen att putsa tränset varje gång också jag ridit. Men ibland blir det inte riktigt av. Typ igår när jag red honom sist. Så då blir det inte riktigt så det har jag ju putsat av. Men nu sadeljorden är ju redan ren och så det känns lite gött. Då behöver man inte riktigt lägga all den tiden man behöver innan tävling. Även om jag tycker det är mysigt också såklart. Men jag tänkte bara ge lite uppdatering om hur han har känts innan tävlingen. Och jag hoppade honom i förrgår, i torsdags. Ska tävla på söndag. Hoppade inte jättemycket men ville bara så här känna på några språng. För att se hur vi samarbetar eller sådär. Och han var sur som tusan i torsdags. Jag vet inte riktigt vad som var fel tänkte jag säga. Men vad han hade för besvär riktigt, men det kändes ändå bra för att trots att han var sur så kunde jag liksom rida igenom det eller så. Och jag tyckte inte att han hoppade sitt allra bästa, men jag menar, den hästen är ju helt fantastisk och hoppar jättefint, så jag menar, det är inte konstigt om han inte tar i för Kung och Fosterland hela tiden heller. Och sen igår då, fredag, så red vi ut en sväng och det roliga är att han har varit ganska jobbig i veckan. Så, nej, det är ju inte kul då, men han var väldigt fin igår, vilket var skönt, för då red vi vår vanliga runda som vi brukar och då... Åh gud, nu blev jag torr i halsen. Då så hade de lagt ut... Han är väldigt, väldigt känslig för nya saker, min kära lilla häst. En riktig drama queen när det kommer till så här... Åh, det står en ny skylt där, då tycker han ju det är jätteläskigt till exempel. Jag tror att det är många hästar som har det problemet. Och igår så hade de lagt ut sand på ett ställe där vi brukar rida förbi. Ofta, alltså säkert minst 2 gånger i veckan. Och då tänkte jag bara att nej, nu ska jag bara fortsätta i precis samma tempo och liksom samma anda. Och han tittade såklart lite grann, men han behövde inte stanna upp och liksom fundera på om han skulle våga gå förbi. Och det är ett stort framsteg.
Ja, men då har jag putsat klart och jag tror att jag har läget under kontroll. Satt fast mina nummerlappar och sådär. Så nu ska jag väl egentligen bara tänka igenom en liten tidsplan till imorgon. Där jag skriver upp när jag startar och sen så går jag baklänges liksom. Så att jag vet när jag ska lasta ur, när jag ska hoppa upp och hela det köret. Så att jag har allt färdigt för imorgon. Och sen så imorgon så ska vi bara packa. Och gör i ordning fokus och sen tävla! Så vi ses igen om några sekunder och för mig så blir det... Ja, imorgon helt enkelt. Nu är det söndag och tävlingsdags. Och jag har precis tagit fram Fokus benskydd som han ska ha på sig när han tävlar. Och även transportskydden. Vi brukar alltid göra så när det är hoppning att vi tar på benskydden hemma. Och att vi tar på transportskydden över. För då behöver man inte hålla på och krångla på det på tävlingsplatsen. Vilket jag tycker är skönt. Och det är en väldigt fin morgon måste jag säga. Nu är finisen inne och jag tänkte att jag får nog faktiskt börja med att tvätta av hans ben. För ni ser ju kanske de är lite gulbruna typ. Så det får bli så. Och fälsklänsa svansen så den blir enkel att reda ut. Jag vet inte riktigt vad du håller på med. Får ut lite skit som har varit tror jag. Mm. Han var lite stressad idag. Men jag tyckte att jag fick honom lugnare sen. Så ja, nu är duktig. Så jag hoppas att... Du, vi biter inte på grimskaftet. Nej. Skit, Olle. Fokus vilda man har jag borstat och klippt till, men jag vet inte riktigt vad det här är för någonting. Det som står du menar det här eller? Ja, hans lilla kycklingman, vad är det för någonting Anna? Alltså jag grejer att jag vet inte, för det är inte som att han går runt med halstäcke. Nej. Det har han gjort lite i sommar givetvis med flugtäckena, men det kommer inte från det. Mm. Men jag vet inte om han går och typ kliar sig precis där så att det går av eller någonting. Nej. Det ser lite roligt ut. Ja. Och manen kommer inte ligga på en sida, men då har vi borstat den så i alla fall. Ja, det får faktiskt vara, för nu planerade inte jag in någon frisyrtid. Nej, det så var det. Så, den får se lite wild and crazy. Ja. Vi kommer se stil ut i övrigt. Hur känner du dig nu då, Anna? Jo, men det är klart att jag känner mig nervös. Alltså, Anna får ju ljuga. Och jag blir ju ganska sällan liksom jättenervös inför tävling, men... Det känns som en högtid idag, även om jag verkligen ska försöka och se det som träning. Så är det så här. Alltså jag köpte ju honom och han kunde inte gå över en bom och idag ska vi hopptävla. Mm. Alltså jag förstår ju att ni tänker väl lite likadant, att ni är bara wow liksom. Mm. Så det är klart att det känns väldigt häftigt, men som jag skrev på min Insta-story så... Alltså det är klart att ett drömmål är att komma runt felfritt. Men gör vi inte det så är inte det hela världen. Kommer vi runt banan är jag jättenöjd. Och skulle vi stanna ut och få första hindret, ja, då gör vi det. Det är liksom verkligen skitsamma. Mm. Men självklart så hade det varit helt fantastiskt kul att komma runt banan felfritt. Så det är ju klart mitt mål liksom. Ja, jag tror bara du får försöka tänka positivt, tänka framåt och låta, vad ska man säga, honom sköta jobbet. För det är ju när du blir lite, vad ska man säga, backig och för kontrollerande som han också kan börja peka lite. Jag vet, så jag ska bara ta ut och köra. Och Anna, vår mentaltränare, har peppat mig väldigt mycket och sagt att herregud, ni kan ju det här. Så det är verkligen bara att köra. Alltså, var glad och var liksom pepp och kör bara, för att ni kommer att fixa det hur lätt som helst. Det är det som är skönt när det bara är 80 cm också, för ja. Ni hoppar ju typ 20 cm högre banor än så på träning. Ja, det känns faktiskt väldigt skönt, för det känns väldigt enkelt med 80 cm rent så. Så att jag behöver inte känna så här, åh gud, det känns lite högt också. Nej, jag hade inte gått ut på en meter tävling nu liksom, det förstår jag gör. Så nej, jag är ändå pepp. Nu rullar vi från gården och Fokus in i en lite jobbig period lastmässigt, så vi fick ta hjälp av världens bästa boppen som hjälpte honom på. Och jag tycker ändå att det är en ganska bra metod, eller vad man ska säga. Visst, han blir ju lämnad ensam sen när boppen backar ut. Mm. Men det är ändå en trygghet att gå in i släpet. Mm.
Så vi får se hur lång tid det kommer ta för oss på tävlingsplatsen sen. Ja, men jag tror det blir, det känns som att det brukar gå lättare när man är iväg. Ja. För i alla fall för våra hästar, om man ser historiskt sett, så har det alltid varit svårast att lämna hemmet. Sen när man ska hem så vill de ju oftast gärna hem. Ja, så vi får hoppas att det blir så. Mm. Men nu är vi på väg i alla fall och vi är ju inte ute i dålig tid heller så. Nej, nej. Nu är vi framme och Fokus han får sig lite hö medan vi ska iväg och gå banan. Han är väldigt glad i höet i alla fall. Ja, och det är ju ändå ett bra tecken för att de kan ju inte äta om de är förstressade. Nej. Så bra, då kanske du kan stå stilla när vi är borta i typ 10 minuter. Och du har faktiskt sällskapat av en fin fuchstjej som vi känner. Ja, du känner inte henne, men jag och Emma gör. Nu är vi tillbaka efter bandgången och Fokus verkar stå still. Ja, det är tyst i alla fall. Så duktig han är. Nu kör vi. Mot första hindret så får jag och Fokus ett väldigt härligt framåtläge och han hoppar väldigt luftigt och fint. Och till andra hindret så försöker jag få honom att svinga så mjukt som möjligt, men han flyter ut lite med bogen, men det blir inga tjurier eller så det känns ändå bra. Kommer bra även på tvåan och kan flyta på fint på trean. Och vi får 9 språng däremellan, även om det inte är något utmätt avstånd så kändes det flöt på bra. Till fyran så var det lite längre avstånd och det enda jag tänkte var att jag inte skulle blocka igenom och vi kommer kanske lite i tajtaste laget men ingen större fara. Och sen till hinder nummer 5 så är det en lite längre sväng igen så att jag försöker bara ställa mig upp och galoppera på i svängen. Och jag tycker att han känns väldigt härlig i galoppen här. Men som ni ser så tyckte han att det här hindret var läskigt så han stannade på det. Men jag tyckte inte att det var några konstigheter utan han fick bara titta på det i lugn och ro och se så att det inte var något som ville äta upp honom. Och när vi hade gjort det så valde jag att styra på igen som om inget hade hänt liksom. Men han fick titta på det i lugn och ro och det var också därför vi fick 2 tidsfel. Men det var så härligt för att han tog galoppen väldigt enkelt och kändes inte alls seg eller tjurig eller något sånt. Och som ni ser nu när jag rider på det på andra gången så är det inga problem att ta sig över. Även om vi kommer kanske lite i tajtaste laget så jag får driva på framåt efter att vi hoppat räcket för att få plats med 5 språng som det skulle vara på det relaterade. Till hinder nummer 7 så kommer vi lite knasigt, vilket tyvärr inte syns så bra på filmen. Men därav så fick vi plats med hela 10 språng mellan 7 och 8 där det egentligen skulle vara 7. Men vi tog oss över även sista hindret och ni ser ju kanske hur glad jag är. Super! Vilken kille! Alltså herregud, jag känner mig så lite nu. Alltså wow hörni, jag är så himla nöjd med honom. Han kändes så himla pigg och framåt och det är klart att det blev ett stopp där. Men det lägger jag absolut ingen vikt vid för att han tyckte att det var konstigt. Och framförallt så kunde inte jag gjort något annorlunda kände jag. Utan han blev liksom lite skrämd för det och stannade där. Så att det känns så skönt och jag failade lite på 7:an som ni såg. Men alltså han har skött sig så otroligt bra idag. Och han har liksom känts lugn och nyfiken och inte alls så spänd utan han har tagit det med ganska så mycket ro tycker jag. Du har ju inte ens nämnt att ni nästan blev översprungna av en häst. Nej just ja, det glömde jag säga. Precis innan vår start, vi stod och väntade utanför paddocken för att få komma in liksom. Och väntade på att sista, jag tror att han skulle hoppa antingen sista hindret i grunden eller sista i omhoppningen. Och ryttaren trillar av och får med sig tränset så att hästen liksom fastnar med det runt bakbenet och den får total panik.
och sticker iväg och lyssnar inte när människorna ställer sig liksom framför utgången, trots att de har ju som ett grimskaft som de delar av det med. Så den bara plöjer igenom och jag och Fokus står där ganska nära. Så jag försökte att bara sitta lugnt och fint och hänga med honom, men han var faktiskt väldigt duktig även där, för att det är klart att han blev rädd, men han stack inte iväg eller gjorde något sånt, så att alltså han får 10 av 10 guldstjärnor idag. Men du har varit totalt mega grym, älskling. Men då är du sugen på fler hopptävlingar, antar jag. Jag är ju det. Det här var roligare än att dressyrtävla. Jag förstår det. Det här gick ju ändå lite bra, tänkte jag säga. Nej, men vi får se. Det är klart att jag kommer att fortsätta dressyrtävla, för jag vill ju ändå göra både och. Men vi får se vad det blir för hopptävlingar näst. Home sweet home. Hallå! Hej! Hej! Maten är redan fixad. Dun, dun, dun. Titta vad Matta har till dig. Åh, mysigt! Var hans bortid blöta? Ja, han har kissat. Det är ju lite så här stressgrej att han gärna kissar i släpet. Tror jag. Men ja, det går att tvätta händerna och skyddet som tror jag. Ja, hopp och lek. Han bara tokdissar honom. Ja. Våra hästar är så himla bortskämda. Nu när vi har äppelträd. Och det blommar, kolla Bella. Ge mig mer äpplen, höns. Det är så gott. Så då kastar pappa in äpplen i hagen. Alternativt matar de den här. Ja, de är roliga. Den enda som inte gillar äpplen, det är ju världens kräsnaste rötott. Han tycker inte det är gott. Ja, men då är vi två nöjda tjejer som ska avsluta den här vloggen då. Ja, alltså. Jag känner mig bara helt fylld av kärlek till min lilla häst. Och jag måste nog ha varit den gladaste ryttaren i 80 cm också. Ja, det tror jag garanterat. Nej, jag tyckte ni var så duktiga och jag är så himla stolt över er båda. Ja, tack. Och nu har ju du planerat in en dressyrtävling om några veckor, men som att du egentligen är mer sugen på att hopptävla. Ja, verkligen. Men vi vill ju ändå bli bra på båda grenarna, tänker jag. Så att vi får väl fortsätta att träna på med dressyren, för jag tror nämligen att när vi får lite rutin på hoppningen också, så kommer nog dressyren att bli lite mer avdramatiserad för honom. Precis. Så jag tror att det kan gynna honom väldigt mycket att gå båda grenarna. Jag tror det är jättebra för dressyrhästar att det blir väldigt bra miljöträning med hoppning. Precis, för det är ju lite skit. Jag menar, det stod ju några så här bockar som de antagligen skulle ha in lite senare i de högre klasserna utanför paddocken. Och det är funktionärer, det är reflexvästar och det händer ju lite liksom. Exakt. Så han måste ju lära sig att det är liksom min och hans bubbla som han behöver bry sig om. Ja. Men nu är vi superhungriga, så vi ska ta tag i den lilla delen. Och hörni, tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte bort att prenumerera på både den här kanalen och på vår podd som heter Systrarna Älvstrands hästpodd. Ja, och sen vill jag också säga alltså, ett jättetack för all pepp ni skickar. Jag skrev på min story igår att jag var lite nervös och det var så många som skickade DMs. Men lycka till och det kommer gå så bra och alltså. Det betyder så himla mycket för oss att ni är med och peppar oss, både i med- och motgång. Ja, men vi har ju de bästa följarna, det vet vi ju. Jag vet, men jag vill bara säga tack för att det känns som att vi inte ser det nog. Men hörni, tack så jättemycket för att ni har tittat också. Och ha det bäst, så syns vi snart igen. Det gör vi! Hej då!